Lektion 1. Perfekt väder för promenader. Ja, det var soligt och varmt. Perfekt väder för en promenad. Jag håller helt med. Sådant väder inbjuder oss att utforska naturen. Finns det något annat du tycker om att göra en så här vacker dag? Jag älskar att ha picknick i parken. Det är ett så härligt sätt att njuta av naturen. En picknick låter underbart. Vad skulle du ta med dig till en sådan utflykt? Jag skulle förbereda några smörgåsar, frukt och kanske en uppfriskande dryck. Det låter jättegott. Jag skulle absolut kunna hänga på den planen. Låt oss få det att hända snart. Jag kan redan föreställa mig hur roligt vi kommer att ha. Jag ser fram emot det. God mat och gott sällskap är alltid ett recept för glädje. Lektion 2. Mjuka landningar. När vi närmade oss landningen gick allt smidigt. Det var en stor lättnad, särskilt med Tasha och Tonja som strålade när de tittade ut på utsikten. Deras entusiasm var smittsam. Jag kunde inte låta bli att le med dem. Det är alltid lika glädjande att bevittna sådan glädje under reseupplevelser. Jag håller med. Förväntan på att nå en ny plats är spännande. Vad tänkte du när vi gick ner? Jag tyckte det var hisnande. Jag blev förvånad över hur vackert landskapet såg ut ovanifrån. Ja. Utsikten är ofta mer fantastisk sett från himlen. Jag kan knappt vänta med att utforska allt när vi landar. Det kommer att bli ett äventyr. Lektion 3. Cowboys guldålder. Den amerikanska cowboyens guldålder var anmärkningsvärt kortlivad. Visste du det? Ja, det började på 1860-talet, vilket är fascinerande med tanke på hur ikoniskt det har blivit. Den romantiserade bilden av cowboys överskuggar ofta verkligheten i deras liv. Absolut. Det handlade inte bara om boskapsdrivningar och hjältedåd. Det fanns betydande utmaningar. Vad tror du bidrog till den snabba nedgången under denna cowboyera? Ekonomiska förändringar och utbyggnaden av järnvägar spelade en avgörande roll, tror jag. Det är logiskt. Framsteg går ofta på bekostnad av traditionella livsstilar. Ja, visst. Ändå fortsätter cowboyens arv att påverka den amerikanska kulturen än idag. Det är intressant hur historien formar vår uppfattning om sådana personer. Lektion 4. Utmaningar för jordbrukare. Ett problem för bönder i södra USA var att de mest utbredda grödorna var bomull och tobak. Det stämmer. Dessa grödor skapade ett starkt beroende av arbetsintensivt jordbruk. Det måste ha varit utmanande att upprätthålla en sådan ekonomi, särskilt under tuffa säsonger. Absolut. De volatila grödpriserna kan allvarligt påverka deras försörjning. Jag kan bara föreställa mig vilka svårigheter de mötte med väder och marknadsfluktuationer. Ja, och det historiska sammanhanget kring dessa grödor adderar ytterligare ett lager av komplexitet. Det är avgörande att förstå dessa utmaningar för att uppskatta böndernas motståndskraft. Ja, sannoliken. Deras berättelser vittnar om hårt arbete och beslutsamhet. Låt oss fortsätta utforska dessa historiska berättelser.
De är viktiga. Lektion 5. Musikfavoriter. Jag har funderat på mina favoritmusikaler och jag måste säga att Thoroughly Modern Millie är en klassiker. Det är ett härligt val. Jag har alltid gillat de upplyftande sångerna och de livfulla karaktärerna. Min personliga favorit är dock fortfarande The Sound of Music. Den har en speciell plats i mitt hjärta. The Sound of Music är verkligen tidlös. Berättelsen och musiken är helt enkelt förtrollande. Jag älskar hur den kombinerar äventyr, romantik och vackra landskap. Ja. Teman som familj och kärlek resonerar djupt hos många publiker. Har du någon favoritlåt från någon av dessa musikaler? Jag kan inte motstå Do Re Mi från The Sound of Music. Den är så medryckande. Det är ett utmärkt val. Låt oss planera en musikalisk filmkväll snart. Lektion 6. Havsliv. Havet är hem för så mångsidigt liv. Det är förvånande hur allt samexisterar. Ja, sannoliken. Isens och vattnets kraft formar unika växt- och djursamhällen. Det är fascinerande att tänka på hur dessa samhällen fortsätter att utvecklas idag. Absolut. Det marina livets anpassningsförmåga är ett bevis på naturens motståndskraft. Jag känner ofta vördnad inför de invecklade ekosystemen under vågorna. Ja. Varje art spelar en avgörande roll för att upprätthålla balansen i havets liv. Har du någonsin funderat på hur klimatförändringarna kan påverka dessa känsliga system? Det är en allvarlig oro. Vi måste skydda våra hav för kommande generationer. Låt oss fortsätta utbilda oss själva och förespråka marint bevarande. Lektion 7. Unna dig själv. Jag tror att det är viktigt att unna sig själv något då och då för att tillfredsställa begäret. Jag håller helt med. Det handlar om att hitta en balans i livet. Att hänga sig åt små nöjen kan verkligen lyfta våra humör oerhört mycket. Det är fascinerande hur en enkel godbit kan lysa upp en annars tråkig dag. Jag dagdrömmer ofta om mina favoritdesserter på jobbet. Det låter härligt. Vad brukar du unna dig när du unnar dig något gott? Jag måste erkänna att en fyllig chokladkaka alltid vinner över mig utan undantag. Chokladkaka är en klassiker. Jag lutar själv åt glass. Glass är ett fantastiskt val. Det finns helt enkelt så många smaker att utforska. Lektion 8. Munkdilemma. Jag besökte nyligen en butik som hade ett val mellan 20 olika sorters munkar. Det låter otroligt frestande. Var det några unika smaker som fångade din uppmärksamhet? Ja, vissa var runda medan andra hade förtjusande hål, alla fyllda med överraskningar. Jag kan bara föreställa mig variationen. Lyckades du prova någon av dem? Det gjorde jag verkligen. Jag provsmakade en baconmunk med lönnsirap som var förvånansvärt god. Den kombinationen låter spännande. Sött och salt kan vara en härlig duo. Jag måste erkänna att jag också njöt av en klassisk glaserad munk som var helt enkelt himmelsk.
Det verkar som att du gjort några utmärkta val. Vilket var din favorit överlag? Lönnbakonet vinner definitivt kronan för mig. Det var oförglömligt. Lektion 9. Samhällsansvar. Ibland är det vi gör lika viktigt som allt regeringen gör. Jag håller helt med. Det är avgörande för medborgarna att söka ett gemensamt bästa bortom sig själva. Precis. Våra handlingar kan skapa positiva ringar på vattnet i hela samhället. Det är inspirerande hur individuella insatser kan bidra till en större sak. Jag tycker att volontärarbete är ett fantastiskt sätt att göra en påtaglig skillnad. Absolut. Varje liten vänlig handling kan leda till betydande förändringar. Jag anser att vi borde uppmuntra andra att vara med och göra skillnad tillsammans. Tillsammans kan vi bygga ett mer medkännande samhälle, ett steg i taget. Låt oss brainstorma några idéer om hur vi kan bidra effektivt. Lektion 10. Reseplanering. Har du bokat hotell för vår kommande resa än? Inte än, men jag försäkrar dig om att jag ska göra det idag. Det låter jättebra. Det är bättre att säkra boende så tidigt som möjligt. Jag håller helt med. Det hjälper till att undvika stress i sista minuten. Har du ett specifikt hotell i åtanke? Eller undersöker du fortfarande alternativ? Jag har ett par ställen i åtanke som erbjuder bra bekvämligheter och rimliga priser. Perfekt. När du har slutfört bokningen, vänligen meddela mig detaljerna. Det ska jag göra. Jag vill se till att vi får en bekväm vistelse. Jag ser fram emot det här äventyret. Det kommer att bli en uppfriskande resa. Lektion 11. Säkerhet först. Tänk om någon skulle slå ner någon från stegen. Det skulle vara ganska alarmerande. Det skulle verkligen vara en kaotisk situation. Säkerhet bör alltid vara vår prioritet. Jag håller med. Man ska alltid vara försiktig när man arbetar på hög höjd. Absolut. Har du någonsin varit nära att göra något liknande? Som tur är har jag inte det. Men jag har sett en burk färg falla ovanpå någon en gång. Åh nej. Jag kan bara föreställa mig hur rörigt det måste ha varit för dem. Det var det sannoliken. Det lär oss att alltid vara medvetna om vår omgivning. Ja, olyckor kan hända på ett ögonblick. Försiktighet är nyckeln. Låt oss lova att ha säkerheten i åtanke under våra projekt. Lektion 12. Fördelar med resor online. Jag föredrar att boka via online-resebyråer. De erbjuder ofta utmärkta erbjudanden. Det är ett smart val. Vad tycker du är mest tilltalande med dem? Bekvämligheten med att jämföra priser och alternativ från olika leverantörer är ovärderlig. Jag förstår det helt och hållet. Det sparar så mycket tid och ansträngning i planeringen. Dessutom har de ofta specialerbjudanden som kan leda till betydande besparingar. Det stämmer. Har du hittat några särskilt bra erbjudanden nyligen? Ja, jag upptäckte ett fantastiskt paket som inkluderade flyg och hotellvistelse. Det låter otroligt.
Jag måste kolla upp några erbjudanden själv. Låt oss tillsammans utnyttja vår resebudget maximalt. Lektion 13. Hemlagad sås. Gjorde du såsen till vår måltid? Den luktar gott. Det gjorde jag verkligen. Jag använde en blandning av tomatsås och malda kryddor. Den måste vara full av smak. Jag längtar efter att smaka den. Jag tillsatte lite vitlök och örter för att förbättra helhetsintrycket. De där ingredienserna låter perfekta. Hemgjorda såser smakar alltid bättre. Jag håller med. Det är något speciellt med att laga mat med kärlek. Jag är spänd på att se hur bra den passar ihop med pastan vi har lagat. Lita på mig. Det kommer att bli en härlig smakkombination på din tallrik. Jag tvivlar inte. Det här kommer att bli en minnesvärd måltid. Lektion 14. Universitetsval. Jag har funderat på universitet, och jag hör hela tiden talas om Mount Allison University. Det är en fantastisk institution. Har du också undersökt Mount St. Vincent University? Ja, det har jag. Den erbjuder några unika program som fångade min uppmärksamhet. Jag har hört fantastiska saker om båda skolorna. De har ett utmärkt rykte. Jag är också intresserad av St. Mary's University. Deras campus är vackert. Var och en av dessa universitet har sina styrkor. Det kommer att bli ett svårt beslut. Jag tror att besök på campus kan hjälpa mig att göra ett mer välgrundat val. Det är en utmärkt idé. Att uppleva miljön på nära håll kan vara lärorikt. Jag kommer att boka in några besök snart. Jag vill känna mig kopplad till min framtida skola. Lektion 15. Mötesstrategier. Hur bör vi närma oss ämnet under det formella mötet? Jag anser att vi bör börja med att beskriva de viktigaste punkterna vi vill ta upp. Det är en bra strategi. Tydlighet hjälper till att hålla diskussionen fokuserad. Dessutom vore det klokt att uppmuntra alla närvarande till deltagande. Att engagera andra kommer att främja en samarbetsvillig atmosfär, vilket är avgörande. Precis. Det är viktigt att alla känner att deras input värderas. Ska vi förbereda några frågor för att väcka diskussion om ämnet? Det är en jättebra idé. Förberedda frågor hjälper till att leda samtalet smidigt. Jag ser fram emot ett givande möte där alla kan dela med sig av sina insikter. Lektion 16. Hovmanshipp inom sport. Det är fascinerande hur bedrifter gjorde Hanlon till en av de första hovmännen inom sport. Ja, sannoliken. Han insåg vikten av underhållning vid idrottsevenemang. Hans förmåga att fängsla publiken förändrade verkligen sportlandskapet. Absolut. Han förstod att en bra föreställning kunde locka större publik. Jag undrar hur han lyckades balansera sportens integritet med underhållning. Det är en delikat dans. Den kräver skicklighet och en djup förståelse för båda. Det är imponerande hur han banade väg för framtida sportshovmän. Hans arv fortsätter att påverka hur vi uppfattar sport idag.
Låt oss utforska mer om hans liv. Det vore lärorikt. Lektion 17. Babyprat. Det är något underbart roande med hur hon pratar. Hennes babyspråk är så allvarligt. Det är det verkligen. Jag har svårt att motstå att lyfta upp henne och krama henne. Precis. Sättet hon uttrycker sig på är både charmigt och förtjusande. Det är fascinerande hur hon lyckas förmedla ett sådant djup i sina små ord. Hennes allvar gör att ögonblicken känns ännu mer värdefulla. Eller hur? Absolut. Det är som om hon förmedlar visdom på sitt eget unika sätt. Jag undrar ofta vilka tankar som får genom hennes huvud när hon pratar. Det är härligt att föreställa sig. Barn har ett sätt att se världen på ett annat sätt. Låt oss uppskatta dessa ögonblick. De är flyktiga men ändå vackra. Lektion 18. Motivation spelar roll. Jag känner mig redan motiverad. Låt oss göra det här. Det är den anda som råder. Kom ihåg att framsteg tar tid och ansträngning. Absolut. Det är viktigt att hålla fokus på våra mål. Jag håller med. Varje steg vi tar för oss närmare våra mål. Ibland kan det vara bra att påminna sig själv om varför vi började från första början. Ja, det är sant. Att ha vårt syfte i åtanke kan vara otroligt kraftfullt. Vilka strategier tror du kan hjälpa oss att behålla vår motivation? Att sätta upp små delmål längs vägen kan göra resan roligare. Det är en jättebra idé. Låt oss fira varje prestation, oavsett hur liten den är. Lektion 19. Valutaväxling. Okej, jag skulle vilja växla $200 till lokal valuta, tack. Det låter enkelt. Har du kollat den aktuella växelkursen? Ja, det gjorde jag. Det verkar ganska gynnsamt idag, vilket är en trevlig överraskning. Det är utmärkt. Det är alltid bra att veta när räntorna är till din fördel. Jag hoppas att jag kan få ut det mesta av mina pengar medan jag utforskar de lokala marknaderna. Jag är säker på att du kommer att hitta några fantastiska saker att köpa med den. Jag kan inte vänta med att uppleva den lokala kulturen genom dess butiker och mat. Det kommer garanterat att bli ett äventyr. Shopping är ett av de bästa sätten att få kontakt. Absolut. Dessutom tycker jag om att upptäcka unika saker som jag inte hittar någon annanstans. Lektion 20. Snygga val. Jag lade nyligen märke till några snygga men ändå prisvärda heminredningsartiklar. Det låter intressant. Var hittade du dem? Jag snubblade över dem under mitt senaste besök på en lokal marknad. Jag förstår. Installerade du dem själv? Eller anlitade du någon för det? Jag antog utmaningen själv. Det var förvånansvärt roligt att göra installationen. Det är imponerande. Gör det själv-projekt kan vara ganska givande när de görs väl. Det är de verkligen. Jag kände en känsla av tillfredsställelse efter att ha avslutat det. Jag beundrar ditt initiativ. Vilken typ av dekor fick du till slut?
Jag fick tag på lite vacker väggkonst och några dekorativa kuddar. Lektion 21. Helgplaner. Det låter smart. Hur är det med helgerna? Har du tid för dig själv? Jag försöker hitta tid för mig själv, men det kan vara ganska utmanande med mitt schema. Jag förstår. Att balansera arbete och privattid är aldrig lätt. Absolut. Jag planerar ofta små utflykter för att ladda batterierna. Det är en jättebra idé. Även en kort paus kan göra stor skillnad. Ja, det är viktigt att ta ett steg tillbaka och slappna av då och då. Hur gillar du att spendera dina helger när du har ledig tid? Jag tycker om att utforska nya kafer eller gå på promenader i parken. Det låter som härliga sätt att varva ner på. Lektion 22. Gratis ersättning. Jag upptäckte nyligen att butiken erbjuder gratis ersättning för defekta varor. Det låter ganska generöst. Är du säker på att det inte finns några dolda avgifter? Absolut. De försäkrade mig att det inte skulle tillkomma några extra avgifter. Det är ganska lugnande. Jag antar att det är ett bra sätt att hålla kunderna nöjda. Jag tycker verkligen att det speglar deras kundservicefilosofi positivt. Det gör det verkligen. Jag undrar hur många som faktiskt utnyttjar sådana erbjudanden. Du skulle bli förvånad. Jag tror att många kunder uppskattar den sinnesro det ger. Det är en giltig poäng. Jag skulle definitivt känna mig mer trygg om jag köpte från dem. Precis. När du vet att ersättningsprodukter är kostnadsfria, uppmuntrar det dig att köpa utan bekymmer. Lektion 23. Bucket list. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat besöka Thailand. Det står definitivt på min bucket list. Thailand är ett vackert resmål. Vilka specifika platser hoppas du besöka där? Jag är särskilt intresserad av att utforska de antika templen och njuta av den livliga gatumaten. Det är utmärkta val. Templen måste vara fantastiska, särskilt med sina invecklade mönster. Ja, och jag har hört att gatumaten är ett kulinariskt äventyr i sig. Jag kan tänka mig det. Har du funderat på att prova några specifika rätter medan du är där? Jag skulle gärna vilja prova pad thai och klibbigt ris med mango, bland andra lokala delikatesser. De låter läckra. Du måste också uppleva de lokala marknaderna. De är ganska livliga. Jag har hört att de sjuder av energi och har massor av unika saker att köpa. Lektion 24. Branschinsikter. Har du läst den senaste branschrapporten? Jag tyckte att den var ganska upplysande. Ja, jag läste den. Den ger värdefulla insikter och trender som kan påverka våra strategier. Jag håller med. Uppgifterna om konsumentbeteende är särskilt intressanta. Det är det absolut. Jag tror att det kommer att hjälpa oss att fatta mer välgrundade beslut framöver. Precis. Det är viktigt att hålla sig uppdaterad med sådan information i vår snabbt föränderliga bransch. Absolut.
Och jag tror att anpassa oss till dessa insikter kommer att ge oss en konkurrensfördel. Mer specifikt, ju mer vi förstår vår marknad, desto bättre kan vi betjäna våra kunder. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Det handlar om att förutse behov innan de uppstår. Att vara proaktiv är verkligen nyckeln till att upprätthålla en stark närvaro inom vårt område. Lektion 25. Tjänstearrangemang. Jag vill bekräfta gudstjänsten för imorgon klockan 11. Visst, det kan vi ordna. Kan du ge mig information om tjänsten? Visst. Det är en rutinmässig underhållskontroll av utrustningen på vårt kontor. Förstått. Jag kommer att se till att teknikern anländer punktligt vid utsatt tid. Tack för din hjälp. Jag uppskattar den möda du lagt ner på att organisera detta. Det är ett nöje. Vi strävar efter att göra processen så smidig som möjligt för våra kunder. Det är berömvärt. Jag anser att tydlig kommunikation är avgörande i dessa arrangemang. Absolut. Det hjälper till att undvika all förvirring på gudstjänstdagen. Okej, och jag hoppas att allt kommer att gå smidigt imorgon. Lektion 26. Schemaläggningshjälp. Det vore toppen. Jag hoppas att det inte är för mycket besvär för dig att hjälpa mig. Inte alls. Jag hjälper dig mer än gärna med din förfrågan. Jag uppskattar din villighet. Det gör hela processen mycket enklare för mig. Det gläder mig att höra. Vad specifikt behöver du hjälp med? Jag behöver hjälp med att planera mitt schema inför kommande projektdeadlines. Det låter hanterbart. Jag kan hjälpa dig att prioritera uppgifter effektivt. Tack. Jag kämpar ofta med att balansera flera deadlines samtidigt. Jag förstår. Det kan vara ganska överväldigande. Tillsammans kan vi skapa en realistisk tidslinje. Det är precis vad jag behöver. Ert stöd betyder mycket för mig. Lektion 27. Förfrågan om incheckning. Jag hoppas ha ett rum klart vid incheckningen. Toppen. Finns det några platser i närheten att utforska medan jag väntar på mitt rum? Ja, det finns flera trevliga kaféer och butiker inom gångavstånd. Det låter härligt. Jag skulle njuta av en god kopp kaffe medan jag väntar. Absolut. Det finns ett charmigt litet café känt för sina bakverk. Åh, jag älskar bakverk. Vad rekommenderar det? Deras mandelcruisanter är ganska populära bland lokalbefolkningen. Jag måste absolut prova en. Det låter gott. Jag tror att du kommer att uppskatta det oerhört. Atmosfären på kaféet är också ganska inbjudande. Lektion 28. Matinköp. Okej, låt oss kolla kylavdelningen efter ägg och mejeriprodukter. Det låter som en plan. Jag hoppas att de har ett bra utbud tillgängligt. Jag tror att de oftast gör det. Färskhet är nyckeln när det gäller mejeriprodukter. Absolut. Jag föredrar att köpa produkter som är så färska som möjligt.
Precis. Och jag gillar också att kontrollera utgångsdatumen noggrant. Det är klokt. Det säkerställer att du får bästa möjliga kvalitet för pengarna. Ja, och det hjälper till att undvika slöseri, vilket alltid är ett plus. Ja, att minimera avfall är viktigt, både för våra plånböcker och miljön. Jag håller med. Låt oss se vad vi kan hitta i det här avsnittet. Lektion 29. Höjdpunkter från jobbansökningar. Förutom dina kvalifikationer, vilka andra viktiga punkter kommer du att lyfta fram i din intervju? Jag planerar att betona mina samarbetsförmågor och min förmåga att anpassa mig till nya miljöer. Det är ett utmärkt tillvägagångssätt. Arbetsgivare värdesätter ofta dessa egenskaper högt. Jag tror verkligen att det visar att jag kan integreras väl i deras teamdynamik. Absolut. Det är avgörande att visa din förmåga att samarbeta med andra. Dessutom vill jag visa upp mina problemlösningsförmågor under intervjun. Det är en jättebra idé. Att dela exempel på tidigare utmaningar kan ha stor betydelse. Ja, jag tycker att exempel från verkliga livet resonerar väl med intervjuare. Det är sant. Det gör dina upplevelser mer relaterbara och minnesvärda. Lektion 30. Miljömässiga framsteg. Det är avgörande att vi tar itu med klimatförändringarna. Har du hört att vissa länder redan gör framsteg? Ja, jag har läst om det. Det är uppmuntrande att se nationer ta initiativ. Jag håller med. Framstegen inom förnybar energi är särskilt lovande. Absolut. En övergång till hållbara energikällor är avgörande för vår framtid. Dessutom är det ett utmärkt exempel för andra länder att följa efter. Internationellt samarbete kommer sannoliken att avsevärt stärka dessa insatser. Jag tror att delning av bästa praxis kan leda till mer effektiva lösningar. Precis. Samarbete är nyckeln till att ta itu med ett sådant globalt problem. Jag hoppas att fler länder ansluter sig till rörelsen för att minska sina koldioxidavtryck. Lektion 31. En underbar vän. Det är verkligen underbart att ha någon som du i mitt liv. Jag håller helt med. Att ha en bra vän gör allting roligare. Det är som om våra liv blev ett härligt äventyr tillsammans. Jag kan faktiskt inte tänka mig att dela alla dessa minnesvärda ögonblick med någon annan. Varje gång vi skrattar tillsammans lyser det upp min dag ännu mer. Glädjen i vänskap är något som inte kan mättas, eller hur? Absolut. Det är de små sakerna som gör vårt band så speciellt. Jag värdesätter varje ögonblick vi tillbringar tillsammans, oavsett hur enkla de än må vara. Här är många fler gemensamma upplevelser och skratt i framtiden. Lektion 32. Julstämning. Jag har märkt att vissa människor i stan inte har råd att fira jul i år. Det är verkligen oroande. Det är hjärtevärmande att se samhällen komma samman. Min familj samlar in saker till behövande och det känns fantastiskt att kunna bidra.
Sådan generositet kan verkligen göra skillnad i andras liv. Jag tror att varje liten ansträngning räknas. Även små donationer kan hjälpa. Absolut. Det är inspirerande att se hur vänlighet kan förändra liv under helgerna. Jag hoppas att fler människor sprider julstämning tillsammans med oss i år. Tillsammans kan vi skapa en dominoeffekt av välvilja i hela staden. Låt oss fortsätta inspirera våra vänner att också bidra. Lektion 33. Förberedelse för äventyr. Innan vi ger oss ut på vår resa, vad tror du att vi behöver? Det är en bra fråga. Jag tror att en välplanerad checklista skulle vara fördelaktig. En checklista hjälper definitivt till att se till att vi inte glömmer något viktigt. Dessutom tycker jag att vi borde packa lite snacks för resan. Snacks är viktiga. Ingen tycker om en långresa med tom mage. Precis. Finns det något annat du vill ta med dig? Kanske en kamera för att fånga alla underbara ögonblick vi kommer att uppleva. Det är en fantastisk idé. Minnen bevaras bäst genom fotografier. Nåväl, då verkar vi vara redo för vårt spännande äventyr. Lektion 34. Insikter om e-handel. Jag har följt marknadstrenderna på sistone, och de verkar ganska fascinerande. Ja, absolut. E-handelsbranschen utvecklas i en otrolig takt. Det är fascinerande hur näthandel har blivit en självklarhet för många konsumenter. Jag håller med. Bekvämlighet och variation driver denna omvandling avsevärt. Vilka tror du är de viktigaste faktorerna som bidrar till dess tillväxt? Jag tror att kundupplevelse och tekniska framsteg spelar en avgörande roll. Absolut. Det är fantastiskt hur tekniken fortsätter att forma våra shoppingvanor. Jag är spänd på att se vilka innovationer framtiden har att erbjuda inom e-handel. Jag med. Detta är bara början på en anmärkningsvärd resa inom detaljhandeln. Lektion 35. Allt klart och klart att gå. Jag har redan gjort allt som behövs, och allt är på plats och redo att användas. Det är fantastiska nyheter. Jag uppskattar dina flitiga förberedelser. Det känns fantastiskt att stryka saker från listan och se allt falla på plats. Jag kan tänka mig. Det måste vara en lättnad att veta att allt är organiserat. Ja, verkligen. Nu kan vi fokusera på att njuta av vår tid utan några distraktioner. Precis. Det är viktigt att fira när det hårda arbetet är gjort. Ska vi planera något speciellt för att fira denna prestation? Det låter som en fantastisk idé. Låt oss göra den minnesvärd. Jag kan knappt vänta med att dela detta glädjefyllda tillfälle med alla.